Jag tänkte jag skulle börja med att berätta något pinsamt. Jag tänkte jag ska göra det. Ja, men jag måste göra det. Jag gick på toaletten innan. Och dörren där är lite svår att stänga. Och det sitter någon här inne som såg mig. Och jag tänker bara, den personen, den kommer tänka nu, där är han som jag såg. Och då tänker jag för din skull att det är bättre att jag säger nu att nu vet alla om det. Så du kan säga sen att jag såg honom. Och nu ber jag om ursäkt för att alla ni andra var tvungna att se mig också. För er inre blick. Jag förlåter dig. Kan du förlåta mig för att jag inte låste den? Det står ingenstans, men jag ska prata om rustad i ordet. Rustad i ordet. Och ni kanske tänkte att ni skulle komma hit för att ni skulle bli rustade av mina ord. Kanske någon som tänkte så. Tänkte att de skulle komma hit och få lite rustning. Bli lite utrustad. Men mina ord är plural, eller hur? Mina ord. Jag hade inte tänkt säga bara ett ord. Jag tänkte säga några stycken. Det blir plural. Men ni har sagt åt mig att jag ska prata om att vara rustad i ordet. Det är bara ett ord, eller hur? Så vilket är ordet som ska rusta er? Det är det ordet som jag kommer att prata om ikväll. Och om jag skulle bara säga ett enda ord, om det var så att man fick predika på det sättet, några hade säkert varit supernöjda med det. Men om det hade varit så att jag bara fick säga ett enda ord, så hade jag sagt just det enda ordet. Sen hade jag gått ner igen. Men nu kommer jag få använda mina ord, så det blir lite fler. Men det är inte mina ord som kommer rusta er ikväll om ni blir rustade, utan det är ordet. Det enda ord som kan rusta dig. Det enda ord som kan utrusta dig. Det enda ord som kan ge dig frid. Det enda ord som kan ge dig liv. Det enda ord som kan rädda dig från döden. Det enda ord som kan ge dig glädje, hopp. Det är det ordet som jag kommer att prata om ikväll. Vi ber först. Jag tänkte jag skulle be Fader vår. Men jag skulle vilja be den själv. Så om ni klarar av att vara tysta så kan ni vara det. Så kan ni bara hänga med i ert hjärta när jag ber. Vår Fader. Du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Gud, ge oss idag det bröd vi behöver. Förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket och din är makten och äran i evighet. Amen. Jag kommer dra ut på det här ganska länge. Om vad ordet är. För det är kul. Jag ska bygga upp det liksom. Vet ni att det står om ordet? Det står om ordet. Om du har hört om ordet någon gång förut, så finns det mycket om ordet i den här boken. I den här boken står det om ordet i Johannes evangeliet. Där står det så här. I begynnelsen fanns ordet. Och ordet fanns hos Gud. Och ordet var Gud. Det fanns i begynnelsen hos Gud och allt blev till genom det. Och utan det blev ingenting till av allt som finns till. Ordet har skapat den här världen. Det är det första då. Ordet har skapat den här världen. Det enda ordet har skapat världen. Är världen verkligen skapad? Tror du verkligen det? Om du frågar människor som inte sitter inne i den här salen. De flesta... Har ni varit ute någon? Om man pratar med liksom de vanliga människorna, eller så. Och det kanske är några vanliga människor här ikväll. Och då kan jag säga till er att ja, precis, det är en ganska bra fråga. Är den här världen verkligen skapad? Eller har den egentligen kommit till mer av en slump? Är världen verkligen skapad av ordet? Eller har världen kommit ut ur ett slags mörker, upp på väg till ett mörker? Det trodde inte Fader Lemaître, den belgiske prästen och astronomen. Han tänkte sig, nej, så är det nog inte. Han trodde att det måste ha börjat någon gång. Allting måste ha skapats
i en slags begynnelse. Ungefär som det står i första Mosebok 1:1. Bereshit bara Elohim et shamayim ve et haaretz. Alltså i begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Så trodde Fader Lemaître. Och så la han grunden till det som vi idag kallar för Big Bang-teorin. Det lärde jag mig inte där ute, kan jag säga. Det lärde jag mig inte i skolan i alla fall. Men så tänkte Fader Lemaître. Det finns en begynnelse. Det finns en början. I Johannes evangeliet står det, i begynnelsen var ordet. Och lägger vi ihop det med Mosebok så säger ordet, var det ljus? Och vad var det som hände i Big Bang? Eller hur? Vilket vackert ljus. Var det ljus? Men var det ordet som skapade den stora smällen som vi kallar den? Eller var det bara en slump? Har ni tänkt på att alla här inne heter ord? Det tycker jag är lite kul. Ditt namn är ju ett ord. Jag tänkte på det när jag pratade om det, när jag liksom började prata med mig själv om det. Emanuel är ju ett ord. Kan man fråga sig, vad är ditt ord? Vad är ditt ord? Du har ett ord som beskriver dig. Alla här inne heter olika ord. Du är ett ord. Ett litet miniord. Tänk dig nu en man som beskrivs med ordet Alfred. Om du tänker på Alfred så ska du tänka dig framför dig någon som är blond. Han är muskulös. Han är snygg. Jag tänkte säga att han var deltidsbrandman och ser ut som Olof. Men alla vet inte vem Olof är. Titta på någon som är snygg, muskulös och deltidsbrandman. Men det är inte han jag pratar om. Jag pratar om Alfred, men nu har de flesta fått en bild av Alfred. Tack Olof för lånet. Så ni ser nu Alfred framför er. Alfred, han är inte Olof. Han är Alfred, okej? Okay? Han heter Alfred. Alfred är kär. Jag skriver ner ett namn här som jag tänkte inte finns. Jo, men det är säkert någon som heter det här. Martina. Är det någon som heter Martina? Det är, hoppas inte. Okej, okay. Alfred är kär i någon som heter Martina. Okej, okay, det var någon här. Aj då, aj ja. Så blir det. Alfred är kär i Martina. Och han känner så här, jag är så sjukt kär. Så jag måste ut och springa. Så han drar av sig, springer ut på stranden. Försöker springa av sig all den här endorfin som har uppstått inom honom. Han springer där på stranden, ni kan se honom, eller hur? Framför er. Han springer där och så plötsligt så stannar han till. För på stranden, där vattnet har sköljt fram och tillbaka, där ser Alfred ett hjärta. Och i hjärtat står det ett ord. Det står Alfred. Och vad tror ni han tänker? Alfred som är så kär. Mm. Vad tror ni han tänker? Tror ni han stannar till där och tänker, vad häftigt. Här har vattnet som av en slump sköljt fram och tillbaka. Och skapat ett hjärta med namnet, ordet Alfred. Vad häftigt. Eller tror ni att han tänker, wow, Martina? Eller tror ni att i alla fall han tänker, det här måste ju någon ha gjort. Vi behöver inte göra en handuppräckning, eller hur? De flesta är ganska övertygade om att du, om vi tar dig istället då. Du kanske sitter här och är lite småkär, vad vet jag. Om du är ute och springer och så ser du ett hjärta. Du vet, när man är lite kär och man ser ett hjärta så här i naturen, då tänker man direkt att det är ett hjärta. Alltså om du ser en pöl som ser ut som ett hjärta, tänker du bara, är det inte där ett hjärta? Det ser ut som ett hjärta, eller hur? Du ser ett löv, tänker du, det är ett hjärta. Eller hur? Överallt, det är hjärtan överallt. Så jag menar, det är möjligt att du springer där, ser ett hjärta på stranden och tänker, okej, okay, det är ett hjärta. Det är ett hjärta. Men om det står ett A, är det någon som tror att, häftigt, slumpen. Kanske är det någon. Men om det står ett ord, om vi bara lägger till en så enkel bokstav som ett V. Om du har sett ett V i naturen, det har jag gjort många gånger, eller hur? Trä som trillar ner så här, många gånger. Ja, jag har varit ute mycket i skogen så jag har sett det, eller hur? Men det är ovanligt ändå. Men det är en ganska enkel konstruktion, liksom. Det är inte jättesvårt. Två pinnar som bara ser ut som ett V. Om du skriver ett A och ett V, då blir det ett ord, eller hur? Och när du ser ett hjärta med ett ord i, då vet du. Det här är någon intelligent som har gjort. Om det dessutom finns ett ganska tydligt budskap i det till Alfred, då är du helt övertygad om
det här måste någon ha skrivit. Varför då? För det är för komplext. Och ord kommer ur intelligens. När du tänker på ordet Alfred, då beskriver det Alfred. Du ser den blonde, muskulösa mannen. Men om du tänker på ett annat ord som han också har, ett annat namn som han också har, så kan du få en bättre beskrivning. Det finns ett ord som alla som sitter här inne har som är en bättre beskrivning av dig. Det finns ett ord som beskriver dig så väl att det ska beskriva dig fullkomligt. Och det ordet heter DNA. Alfred har ett ord i varje cell i sin kropp som heter DNA. Om du skulle se 6 bokstäver på en strand, skulle du tänka, slumpen. Eller skulle du tänka, det är någon som har gjort det. Du skulle tänka, någon har gjort det, eller hur? 6 bokstäver, jag tror inte. Det är ingen, va? Ja. Hur många bokstäver är det då i Alfreds liksom, verkligen namn? I hans DNA? Är det 6 bokstäver? Är det 7? Är det 10? Det är 3 miljarder bokstäver. Och då är det baspar, så att varje par motsvarar en bokstav på andra sidan. Vilket gör att det blir 6 miljarder bokstäver. Det är inte 6 bokstäver, det är 6 miljarder bokstäver. Om du skulle skriva det namnet i 12 punkter, som om du gjorde ett skolarbete hemma. Skriva ut det på en strand i ett hjärta. Från varje cell. En människa har typ, i alla fall Alfred, han är stor. Han har 100 000 miljarder celler. I varje cell i hans kropp, plocka ut bokstäverna. Konstruera ett ord av det. Hur långt skulle ordet bli? Väldigt långt. Det skulle ju nå härifrån till Haparanda, nej. Härifrån till, nej. Härifrån till Jupiter och tillbaka. 60 gånger. Och när du nu springer i det här klassrummet, bildligt talat, som nu är klassrum. Och så ser du, inte på stranden, men i dig själv, detta ord skrivet. Tänker du då, vilken slump. Här har naturen sköljt fram och tillbaka med slumpmässiga mutationer och skapat detta ord. Eller tänker du, vad sa vi, härifrån till Jupiter tillbaka? Nästan lite för svårt att förstå, eller hur? Det är lättare att förstå Alfred, okej, Alfred någon har gjort. Jupiter tillbaka, slump. Eller hur? Det är för svårt att ta in. Kanske tänker du, kanske är typ Guds ord, det där, som skrivits in i mig. Kan det vara någon som har skrivit ordet? Vet ni att mina ord är jag? Mina ord är jag. Jag är inte mina ord, men mina ord är jag. Jag kan inte säga någonting och sen säga att det inte var jag. Alltså jag kan. Jag säger så här, din idiot. Inte smart. Om den personen säger, vad säger du? Då kan inte jag säga, det var inte jag, det var bara mina ord. Är du? För mina ord är jag. Orden som jag säger, de vittnar om mig. Ni förstår, jag börjar bygga upp, eller hur? Ni som är vana, ni förstår vad jag håller på med. Men ni som inte är vana kanske inte förstår. Vi pratar om ord. Och vi är på väg till det enda ordet. Guds ord är Gud. På samma sätt som jag, mina ord är mig, så är Guds ord också Gud. Men Gud är inte bara ordet. Men ordet är bara Gud. Och nu finns det alltså ett enda ord som har skapat allt. Är ni inte lite intresserade? Vad är detta ord som har skapat? Finns det alltså ett ord som liksom på något vis sammanfattar allt? Finns det ett ord som allting har fått sitt ursprung ur? Finns det ett sånt ord som liksom ursprunget till att du har ett ord? Bara det att du heter Alfred vittnar om att det finns liksom en slags inbyggd intelligens bakom alltihop. Finns det ett urord? Är du ett litet miniatyrord av ett större ord? Vem är då det? Vad är Guds namn? Och när vi säger Guds namn, vad tänker vi på då? Vad ser du framför dig? Hur ser ordet ut? Jag vill se det. Tänk och se Guds ord. Känns lite
just nu när jag tänker på att se Guds ord. Det känns som att jag skulle brinna upp. Varför säger jag det? Ja, det är för att Gud är ju helig. Liksom. Alltså, tänk er ett fullkomligt ord. Låt säga att du är kär i någon. Och det ordet vittnar om den personen. Och du säger det namnet och smälter du lite grann inombords, eller hur? Därför att det ordet uttrycker någon liten slags helighet. Den här människan är avskild från mig. Oh, jag kan inte komma nära. Okej, tänk dig Gud. Förstår ni? Att om du liksom känner dig wow, inför Martina. Vad känner du då inför? Ja, vilket namn det nu är. Vem är namnet? Det fanns ett ord som beskrev Guds namn på den gamla goda tiden. Långt, långt tillbaks. Och det var så heligt så att vi idag inte riktigt vet hur man uttalar det. Inte helt säkert. J-H-V-H. Judarna säger Hashem. Hashem betyder namnet. För det är så högt. Så det går inte ens att säga det. Om jag säger det kommer jag kanske falla död ner. Hashem, det är det enda de säger. Och när du läser i Guds ord, i plural, här finns det många. Det här talar om Guds ord. Allt det här pratar om ordet, det enda ordet. Det här rymmer Guds ord. Det här är Guds ord i den meningen. I det att det förmedlar Guds enda ord. Här står det om ordet med det namnet. Och vad står det då? Det står inte J-H-V-H, det står Herren. För man kan inte uttala det. Det finns inga vokaler. Hur ska du säga det? Det är kört, eller hur? Vem är Herren? Vem är Guds ord? Vem är du en liten miniatyr av? Vem är det som har skapat allt? I Gamla testamentet, i psalm 119, där står det, alltså 1000 år före Kristus, så det är 3000 år sedan, där står det att summan av Guds ord är sanning. Summan av Guds ord är sanning. Finns det någon som är helt sann? Har du träffat någon sån människa någon gång? Som bara är helt sann? Allt är bara sant med den här människan. Det säger bara, det finns ingen, eller hur? Vem är helt sann? Och vem är summa? Vem är liksom fullhet? Total fullhet? Vem är sådan? I Gamla testamentet 700 år före Kristus, i Jesaja kapitel 55, står det: liksom regn och snö faller från himlen, så är det med mitt ord. Och sen står det: det vänder inte fruktlöst tillbaka, utan det gör det jag vill. Det utför mitt uppdrag. Vem är det som kommer ner från himlen? Vem är detta ord? Och vem är det som inte vänder fruktlöst tillbaka? Har du sett regn vända tillbaka igen? Det regnar ner och så... Wow! Nej, eller hur? Har du sett någon människa komma ner från himlen och sen vända tillbaka igen? Vem är detta ord? Det tycker jag tror på, eller hur? Yes, I'm gonna continue a little bit further. Det är så intressant. Det är så kul. Det är så glädjefyllt. För det kommer till en bra poäng sen på slutändan. En väldigt, väldigt bra poäng. Vem är det som gör Guds uppdrag exakt så som Gud vill? Är det någon här inne som har gjort Guds uppdrag exakt som Gud vill? Ni kan sammanfattningen av buden, eller hur? Det dubbla kärleksbudet. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela ditt förstånd och av hela din kraft. Och du ska älska din nästa som dig själv. Finns det någon som har... Ja, det var några stycken som har gjort där bak, ja. Bra, nej. Nej, det är ingen, eller hur? Jo, det är det. Ordet. Ordet som har kommit ned från himlen, som går upp till himlen, som har det heliga namnet. Det har gjort exakt det som Gud ville att det skulle göra. Vem har skapat allt? Vem är över alla andra namn? Vem har kommit till jorden? Vem var utan synd? Vem var fylld med sanning? Vem var helt lik Gud i kärlek? Vem blev lagd i jorden som regnet går ner och växer upp igen och återvänder till himlen?
Och vem har fått namnet över alla andra namn? Det är namn som vi borde inte kunna nämna, för det är så heligt. Hör här på Kolosserbrevet. Det här är alltså Nya testamentet, så det här är efter Kristus. Och här står det om ordet. Yes! Och det står precis det som jag har sagt. Men det står att det är en hemlighet. Så ni kanske inte får reda på det än. Det står han. Vem? Är den osynliga Gudens avbild. Han är den förstfödde i hela skapelsen. I honom skapades allt i himlen och på jorden. Synligt och osynligt. Allt är skapat genom honom och till honom. Och han finns före allting. Och allting hålls samman i honom. Och Gud lät all sin fullhet bo i honom. Och detta är den hemlighet. Du kanske inte har hört om ordet förut. Det kanske är en hemlighet. Och då får jag vara den första som berättar för dig. Men kanske du har hört. Okej, det är ändå kul. Detta är en hemlighet som har varit fördold i alla tider. Och släktled. Det har varit fördolt. Men nu har det uppenbarats för hans heliga. Och det är om honom vi förkunnar. För att de heliga ska styrkas i sina hjärtan. Rustas i ditt hjärta. Så att du kan gå ut härifrån sen och vara rustad i ditt hjärta. För att de ska förenas i kärlek. Och för att de ska få nå fram till hela den djupa och rika insikt som är kunskapen om Guds hemlighet. Och vet du, jag sitter på den kunskapen. Yes! Och det gör snart du också. Vem är det? Hör på Filipperbrevet 2. Nu kommer det. Han. Vem? Han. Ägde Guds gestalt. Men han vakade inte över sin jämlikhet med Gud. Han avstod från allt. Han antog en tjänares gestalt. Blev som en av oss. När han till det yttre hade blivit människa, då gjorde han sig ödmjuk. Han var lydig. Det var det här som Gud hade krävt honom, eller hur? Att han skulle vara lydig. Att han skulle offra sig för världen. Sann kärlek utan offer, ingen kärlek. Han offrade sig. Han var lydig i allt. Han var fullkomlig kärlek. Han var lydig ända till döden, döden på ett kors. Och därför så har Gud upphöjt honom över allt annat. Och gett honom det namn som står över alla andra namn. För att alla knän ska böjas för, med mig då, Jesu namn. Alla knän ska böjas för Jesu namn. Vet du vad namnet är? Det namnet är Jesus. Det har kommit hit till världen för att du skulle kunna nå det namn som du egentligen inte borde kunna nå. Och ingen av oss här inne kan klättra upp till himlen, det fattar vi va? Jag kan inte ens klättra, alltså jag kommer ingenstans om jag börjar nu. Eller hur? Det går inte. Jag kommer inte ens, jag kan hoppa lite grann. Men tänk det namn som är över alla namn. Det namnet har kommit till den här världen för att du skulle få lära känna det. I Jesus Kristus bor hela Guds fullhet. I begynnelsen fanns ordet. Ordet fanns hos Gud och ordet var Gud. Det fanns i begynnelsen hos Gud. Och det kom en man som var sänd av Gud och hans namn var Johannes. Han kom som ett vittne för att vittna om ljuset så att alla skulle komma till tro genom honom. Själv var han inte ljuset, själv var han inte ordet, var det ljus. Men han skulle vittna om ljuset. Det sanna ljuset som ger alla människor ljus. Det skulle komma in i världen. Vilken hemlighet. Och så frågar de Johannes, är du detta ljus? De borde fattat, eller hur? Kom igen. Men Johannes var tvungen att säga nej. Jag är inte ljuset. Ljuset är han som kommer efter mig och jag är inte värdig att böja mig ner och knyta upp hans sandalremmar. Och nästa dag stod Johannes där igen med två av sina lärjungar. Och då kom någon gående. Och det var Jesus. Och då såg Johannes på honom och sa, det där är Guds lam. Det är han som ska offra sig i kärlek. Han är ordet. Och om Jesus är ordet, då är han också det som det står om i Bibeln. Istället för J-H-V-H. Han är också Herre.
Och det är ett väldigt bra budskap. Att Jesus är Herre. Det är ett så bra budskap att det har fått ett eget namn. Förr i tiden när någon blev kung. Om vi skulle strida här inne nu. Det har varit lite kul. Ja, inte på riktigt, men i vår tanke. Tänk nu att vi utrustar oss med svärd allihop. Okej, det här låter inte bra. Jo, men jag fortsätter ändå. Ni förstår, det är bara skämt. Det är bara en bild. Okay? En bild. Vi låtsas. Vi ska slåss mot orcher. De finns inte här. Och så alla får ett svärd där inne. Och så ska vi springa ut. Och så har vi en härförare som heter Augustus. Och så springer vi efter Augustus liksom. Stoppar ner alla orcher. Efteråt, då är det någon som kommer ropa: Augustus är herre! Så gjorde man på Jesu tid. Man sa: Caesar är herre! Och så kom det någon ny efter Gaius, eller hur? Augustus är herre! Så kom det någon ny efter honom. Det var hela tiden någon ny, eller hur? Konstant fick man ropa: någon är herre, någon är herre. Men så plötsligt så hände det sig att någon ropade: Jesus är herre. Och sen den dagen har det inte behövt ropa något annat namn över det. För det står över alla andra namn. Och det här är väldigt bra nyheter. Att Jesus är herre. Någonting hände som förändrade hela världen. Någonting hände som gjorde att det finns en kyrka här idag. Någonting hände som gjorde att vi är här överhuvudtaget idag. Och det var att det fanns en man som trädde fram. Som var tvärt emot alla andra människor i det att han aldrig någonsin hade någon synd. Var som han gick fram så blev människor fria. Var som han gick fram så blev människor helade. Var som han gick fram så fick människor hopp. De fick synen tillbaka. De fick glädjen åter. Och han talade sanning och all fullhet bodde i honom. Men han blev dödad. Och samma dag som påsklammet skulle offras så blev han slaktad. På samma plats som Abraham offrade sin son, inte riktigt Isak, där blev han slaktad. Han är uppfyllelsen av allt som det står om i den här boken. Han blev slaktad. Han blev dödad. Och när allt hopp var ute. Man kunde ändå tänka sig att det här kan ju vara ganska lyckat. Jag menar, har man sett någon sån? Precis som de också sa. Aldrig har vi sett något sådant. När allt hopp var ute när han var död. Då var det några människor som gick till hans grav. Och tittade in och sa: en slump. Nej, utan de sa: wow, Guds ord har fått liv igen. Och du kan åka till den graven. Den är tom fortfarande. Den står där. Den har stått där i 2000 år. Den är fortfarande tom. Du kan titta in och säga: wow, graven är tom. Det här är det enda grav man åker till och tittar in på för att det inte är någon där. Eller hur? Vart annars överhuvudtaget åka för att inte hitta något? Vart går man för att hitta något som inte finns? Wow, vad ser du? Ingenting! Men det är just det som är så häftigt. För det verkar som att detta ord är just det ord som vi talar om. Som kommit ned från himlen, men som har stigit upp igen. Och det här är bra nyheter. För döden var inte herre över Jesus. Och nu kan vi börja. Vad finns det som Jesus är herre över? Finns det någonting som du är rädd för? Jesus är herre över det. Yes! Finns det någonting som du oroar dig för? Jesus är herre över det. Han är herre över döden. Han är herre över synden. Han är herre över de människorna som du tror är dina herrar. Han är herre över dig. Han är herre över dina gärningar. Han är herre över alltihop. Och jag är så glad för att det är han som är herre. Att det inte är jag. Eller att det är du. Jag är ledsen, men jag inte vill ha dig som herre. Över allting. För ingen av oss är fullkomliga i sanning och nåd. Men det är han. Om du tror att Gud är ond. Så kan jag tala om för dig att han är som Jesus. När du tänker på Alfred. Då vet du hur Alfred ser ut. När du ser Jesus. Då vet du hur Gud ser ut. Jesus är fylld av nåd. Han är fylld av sanning. Han är helt god. Han är helt sann. Han är helt vacker. Det finns ingen som är så bra som han. Och det är han som är namnet över alla andra namn. Det finns ingen annan än han som är herre. Det är goda nyheter. Det är så goda nyheter att det fått ett eget ord. Evangelium. Jesus är herre. Du får gärna erkänna honom som herre. Det känns som att det inte är alltså så här.
Varför, vem ska jag annars ta? Något måste ju stå på toppen av pyramiden. Eller hur? Någonting måste ju ha den platsen. Varför inte ta Jesus? Det är liksom det som är poängen. Att alla knän ska få böjas för honom, för då ska det bli rätt. Det är det som är rätt. Det finns en som ditt knä ska böjas för, men det finns bara en. Och du kanske känner, jag vill inte böja mitt knä. Och du har helt rätt. För de allra flesta saker ska du inte böja ditt knä för. Men du kanske inte visste om hemligheten att det finns en som du ska böja knä för. Böj knä för honom. Erkänn honom som Herre, han som har skapat allt. Allt blev skapat för att han skulle få ära. Är du döpt? Om du inte är döpt, så kom till mig efteråt. Så kommer jag att hjälpa dig att hitta en präst som kan döpa dig. Är du döpt? Var glad. Vet ni inte, Romarbrevet 6, att den som är döpt har blivit ett med Kristus Jesus? Du är ett med Herren. Det är ett hjärta runt ditt namn. Och det når inte bara till Jupiter och tillbaka. Det omgärdar hela universum. Okej. Det är viktigt för mig. Det förstår ni. Jesus är Herre och det är de bästa nyheter jag någonsin har hört. Jesus är ordet. När du ser honom, då ser du Gud. Låt oss be. Jesus Kristus, vår Herre och vår Gud. Du som har uppenbarat vem Gud är. Tack för att du har kommit till världen, inte för att döma den, utan för att rädda den. Tack för att detta inte är en slump, att vi inte går från mörker till mörker, utan att vi kommer från ljus och vi är på väg mot ljus när vi vänder oss mot dig i omvändelse och tror på ditt ord. Vi litar på Jesus. Att vi litar på att han har all makt i himlen och på jorden. Hjälp oss Herre att sätta dig på tronen. Att ha dig som Herre i våra liv. Tack för att du förlåter oss våra synder. Att du är trofast och rättfärdig. Och att du vill komma till oss. Vi behöver inte klättra upp i himlen. Utan du är ordet som har kommit ned till världen. För att ge världen liv och liv i överflöd. Vi ärar dig, vi upphöjer dig. Och vi intar vår rättmätiga plats vid din tron. Och allt detta, det ber vi i Faderns, Sonens och den helige Andens namn.